Här har vi fundamentet till en rocket stove som jag håller på och bygger. En sak som är ganska viktig i det här, det är själva... Här är matningskammaren. Där man matar ner bränsle som ska brännas. Och här den är ganska exakt en telefonbred. Och här inne så är det förbränningskammaren, där allting brinner. Och det här är då smokestacken, eller där som värmen kommer upp från förbränningen. Det här sen så bygger man upp. Så man kommer upp en bit. Visa. Och sen ska man få röken att vända ner igen. Så den går på utsidan. Det ska vi bygga idag. När den går på utsidan så får man dels ett väldigt bra drag ifrån bränsleröret och förbränningskammaren upp så att värmen stiger i värmeröret. Och så går den upp och så vänder röken neråt. Och så kan man ta ut den i skorsten. Så ska vi ha en skorsten som vi bygger upp där. Som kommer upp. Sen kan vi välja att leda upp röken åt höger. Eller leda runt den i det här utrymmet. Och där ser ni en massa tegelsten som vi har. Så. Vilket då gör att vi värmer upp hela utrymmet med hjälp av de varma rökgaserna.